Dollar 4 ton. En funktion beskrivs av formeln y är lika med 4x minus 4. Vilka värden saknas i tabellen? Betyder att här är det x-värde och y-värde. Så om x är 5, alltså x är 5, vi sätter in den, minus 4, då ser ni att 20 minus 4 är 16. Det ska vara 16 här. Men däremot här, y är lika med 36, så har vi 36 istället i y är lika med 4x minus 4. Och det här är en ekvationslösning. Så vill vi inte ha negativ 4 där, så tar vi motsatsen, positiv 4. Så har vi 4x är lika med 40. Dividerar med 4, därför vi vill ha bara x. Så har vi x är lika med 10. Det vill säga x här måste vara 10.